Hej och välkommen till ännu en video! Och ni hör hur det ekar här inne! Vi har en helt fantastisk gymnastiksal för oss själva. Vi är idag i Järvfälla, gymnasternas hemmaplan, va? Ja, det är vi! Idag så ska för Malin få visa vad skåpet ska stå. Nu är vi på Malins hemmaplan. För alla er som klagar på att inte Malin gör så mycket tricks, tumma upp Malin nu för guds skull, för idag blir det... Idag ska jag visa lite vad jag kommer ihåg, ja, i alla fall. Exakt. Ja. Och så ska vi försöka visa vad jag inte kan göra. Ja. Och så kanske vi kan hitta lite andra. Patrik är här, hashtag Davids tränare är här. Idag ska ni få veta varför David är så grym, eller hur? Oh, verkligen. Så ska vi visa Halla lite snabbt och sen drar vi in till de andra. Ja, men det gör vi. Ja, så här har vi sådana AG-golv. Vi ska kalla det för det. Ja, det är riktigt hårt. Det är liksom, kan vi... Oh my god, alltså jag kan inte göra det där. Vi har lite redskap här bakom. Och sen har vi en halv till där inne. Ja, den alltså det finns så mycket grejer här så det är svårt att visa. För er som har varit här, ni vet vilken superhall det här är. Så nu går vi in till andra delen. Ja. Om den här videon kan få 10 000 tummar upp, då ska vi se till att fixa en sleepover. Tror du att det ens är möjligt? Ja, vi hoppas på det. För ni alltså förstår vilken fest det skulle vara här då. Wow. Alltså, så, kan ni snälla, kom igen nu. Sådär då, inne i andra halvan, ni ser massa. Det här förresten är Tobias, det här är hashtag Davids gamla tränare. Fast du kanske inte kan ta på dig alla. Nej, alltså det är jag och Per. Det är han som ligger i där, ni ser Per. Så att vi tänkte ta med honom en liten snabbisare också, så han ska få visa lite feta trick. Här har vi en liten track ner, vi har en track till grop, trampolin. Alltså det är som fest här inne. Och även på den här sidan så har de en liksom tumbling ner till grop. Så liksom i mitten så har de en sån på varje sida. Alltså what? Och som alltid vet ni, vi är i säkra händer. För vi har Patrik med oss. Mm-hmm. Men vi ska leka lite själva idag, Patrik. Absolut. Ja, ja. Malin, ja. Vet du vad jag tänkte? Utmaning. Ja, Tobbe. Han sitter illa till nu. Ja. Eftersom David har lärt mig ett trick som jag vet inte om du är bekväm med sådana här konstiga grejer. David har lärt mig mycket konstiga trick som inte är gymnastiska, eller hur? Nej. Så nu tänkte vi göra ett, och så ska vi utmana Tobbe och se om han klarar det. Och du vet inte vad du ska göra? Ingen aning. High five! Nu ska jag visa det. Så vi ska alltså hoppa ner på ryggen, en pullover och sen upp hit igen. Ja. Och så ska vi ha det här fina armsträck, nu är det gymnastik. Ja. Då ska du rakt upp. Ja. Tror ni att Thomas kommer klara det här? Skriv en kommentar där nere nu, hashtag Thomas. Kom igen nu, älskling. Nu måste du sätta den här. Ja, tillbaka upp på klossen. Ja! Han sätter den! Ja, härligt, bra jobbat. Tror ni Tobias har den eller? Lämna en kommentar redan nu om ni tror att Tobbe kommer klara det här. Vad heter det här på era språk? Ja, vad är det vi gör? Klutten! Klutten! Då är det klutten till klossen! Ska vi se om klutten kommer upp här? Ja! Kom igen, Tobbe! Ska jag upp hit igen? Japp! Kom igen nu! Kom igen nu! Nu kör vi! Japp! Ja! Ja då! Hej! Test nummer två. Ja. Man måste alltid kolla om gymnasterna kan en kaboom. Jag kan visa först. Ja. Snyggt, Thomas! Ja! Inga problem. Så vad tror ni? Tror ni att han kommer klara det? Jag är lite osäker faktiskt. Han är grym på annat, men nu får vi se. Nu får vi se. Kom igen, Tobbe. Kom igen, Tobbe. Åh! Oh då! Inga problem. Att han ens var osäker. Ska vi se. Oj! Jag vet inte om vi fick med allting när jag sa, kan du en målbergare? Och så kom det där måsen efteråt. Hashtag David, hade du varit nöjd över Tobbe nu? Det är frågan. Kom igen nu, Thomas. Ja. Kom igen nu, Thomas. Åh, snyggt. Du får nu göra en till, tror jag. Vadå då? Missa en lite det. Högre. Du måste göra en väldigt bra. Ja. Oj, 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 oj. Ja, det är frågan om vi godkänner landningen där då. Ja, där ska vi landa. Ja, precis. Så ja. Du får omgöra om i rätt. Ja. Kom igen nu, Thomas. Vi tror på dig. Ja, vi tror på dig, älskling. Ja då. Vi har inte, det är inga stilpoäng på hela. Nej. Kom igen, Tobbe. Oh, ja. Oh.
Alltså, jag tror att jag kommer på att det är ganska onödigt att tävla mot hashtag Davids legendariska tränare här. Så att, jag tror att du får bedöma mig om Malin. Absolut. Ja. Så gör vi lite lätta tricks ut i gropen. Ja. Så ska jag försöka utmana Malin. Yes. Så nu får ni faktiskt lämna en hashtag Thomas här, för att jag har det svårt idag, det vill jag lova. Ja, nu kör vi i alla fall. Okej, Tobbe, nu är det upp till dig vad vi kör. Första tricket, vad gör vi? Grupperad frivolt. Grupperad frivolt. Då håller vi tummarna för Malin. Eller egentligen inte, för jag vill ju göra bättre. Och det var ett väldigt trippande. Åh gud! Vad säger domarna om det där? Ja. Jag tror att det där talade för sig själv. Jag är nog nollad, tror jag. Bra, Malin! Ja, där satt den. Var det godkänt eller? Alltså, du landade ju på fötterna. Ja. Så du har ett försprång. Han vill inte gärna säga en poäng, hör ni det? Nej, ge poäng. Han sa att jag låg över i alla fall. Ja. Så att det är 0,1 poäng då, kanske. Ja, vi tar det. Okej, vad är nästa? Nästa är peakvolt. Peakvolt. Ja. Det har vi nog. Ja, det har vi. Alltså, så här ska det se ut. Åh, vad elegant. Yes, peakvolten. Nu håller vi tummarna för Malin redan nu. Kom igen nu. Nämen! Domaren. Alltså det var ju böjda ben också. Ja. Jag är ganska hård. Ja, det tycker jag att du ska vara. Ja. Det gillar vi. Och ingen landning. Ni förstår ju direkt varför hashtag David är så duktig. Det är omöjligt att få poäng. Ja, jag får väl se om jag kan få någon poäng då. Nej! Nej, han har vänt ryggen nu. Han är så flörtad den här. Jajamän. Alltså, vad är det här då? Det går inte att ta ner honom. Jag stryper mig själv. Du har ingen poäng där heller? Nej. Nej. Får vi se hur det går med sträckan då, för där ska du vara helt rak också. Åh herregud. Ja. Ja. Ska du visa sträckan en gång också då? Ja. Så vi får någon ordning på det här. Yep. Så att folk ser vad vi försöker göra. Ja, precis. Kom, Tobbe. Oh. Oj, oj, oj. Elegant. Jag tyckte jag tog någon jävla luftkliv där. Ska man göra det? Luftkliv. Tobbe, poängställningen är ju ganska lätträknad. 0 på Malin. Mm. Och 0,1 på mig. Okej, han har tagit bort 0,1 han här också. Det är jäkligt kul här. Så då kör vi vidare till kvart. Nej, vi kan ha kvar den, okej då. Ja, det är tur, för annars vet ni. Om ni ser honom här i gymnastiksalen, då vet ni på honom. Ja, Malin! Nu ska vi se om hon har strecket. Det är frågan, eller hur? Var det en streck? Älskling, jag tror inte vi får inga poäng idag. Nej, det blir Tobbe är så himla elak. Det var verkligen inte bra. Det var inget bra. Okej, jag ska kolla om jag kan göra bättre. Kan ju ta det här nu. Du kan ju ta det här. Kom igen nu, Thomas. Kom igen. Ja. Jag trodde jag stod upp. Jag ligger visst ner. Ja. Jäklar. Har vi en vinnare? Kan vi ens utse en vinnare? Nej, jag är ledsen. Jag tror att vi måste ha ett utslagsvarv. Okej, vad är utslagsvarvet? Peakvolt. Ja. Då får jag börja då. Ja, du får börja. Thomas börjar. Det är final nu. Kom igen, älskling. Nej! Nej! Jag var ju så säker på att jag underroterade. Man törs inte ens sitta bort dit. Nej. Gör det ni, jag vågar inte. Nej. Det var ju fin i luften. Synd bara för landningen. Hade ju bra fart in till gropen. Ja, men verkligen. Ja, Malin. Ja. Nu har du chansen att avgöra. Ska Malin Johansson få olympisk medalj? Ja! Ja! Sträckte domaren. Då har mitt face här med. För att se när jag börjar gråta. Okej, domaren. Yes! Mina vänner, jag är ju talanglös. Fast du får också vinna. Ja, jag fick ju 0,1. Ja. Tack för idag då. Tack för idag. Tack själv. Nu är det final. Tobbe ska av. Det här är ingen tävling. Nej. Oj, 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 oj. Ja, där har vi avslutningen. Han är inte smart, men han är fin i alla fall. Nej, jag sover. Nu ska Tobbe bjuda på något riktigt sensationellt här. Snyggt. Nu kommer han. Oof. Nu förstår ni. Hashtag David. Mhm. That's...
Ja. Vad bjuder du på då, hjärtat? Jag kan ju världens lägsta Sukahara på den här blåa. Jag tror inte du kan. Du är så safe. Kolla minen! Kolla minen! Åh, oh, det var... Jag tror han kan. Nej. Kolla nu, kolla. Mm. Dåligt psykad! Det där gick inte riktigt som planerat. Det gick inte som planerat. Nej. Oh, bra ljud. Ja. Gör en sån där bra handklapp. Gör aldrig om då nöjer ni med det. Ja. Tack för då är tack väl. Ja, Thomas. Ha? Det är dags. Alltså, jag är inte så van med de här, plus att de är väldigt små. Nu ska jag kolla om jag kan göra min Kaboom Double Arabian. Japp. Oh, snyggt. Det här var ju klockren. Boom. Var det verkligen klockren? Den var jättefin. Lämna en kommentar om ni tycker att den var godkänd. Malin, vet du vad jag precis har kommit på? Den här, alltså titta, jag kom på värsta grejen. Ni alla som kollar på våran kanal, hashtag Oscar, Mr. Sketchy, kolla in det här. Man kan hoppa kanske från räcket där uppe, ner på studsmattan, över den här klossen till den. Och sen ut här, ut och sen har man en fast track bort. Han kommer älska det här stället. Oh my god. Får vi till sleepovern så kommer det hända, eller hur? 10 000 tummar, glöm inte det. Okej, älskling. När vi är på din hemmaplan här nu. Nu måste du visa någonting på tamlingen. Vad ska du köra? Ronaldo i salt börjar jag med. Nu håller vi tummarna. Så nu ska ni få se lite om Malins gymnastikskills här. Kom igen nu, Malin. Ja, håller vi tummarna. Way! Snyggt! Tack så mycket! Hur härligt känns det inte att vara i en gymnastiksal? Det känns fantastiskt, jag älskar att göra gymnastik. Kanske dags för comeback, ja. Vi kör vidare på en sträck. En sträck? Okej. Alltså det är faktiskt lite roligt. Det som Malin gör nu, det ser ganska simpelt ut. För jag trodde för typ ett år sedan att jag skulle kunna göra den här rondaten och flickisen på ett hårt golv. Jag kan fortfarande inte det. Malin, kom igen! Nu är det dags igen. Rakvolt. Kötta nu, fart! Ja, kom igen nu. Oh! Såg ni att det blev en liten sälglidning tillbaka? Det var det sjukaste. Men jag misstajmade placeringen av början. Allt kan man säga. Och nu kör vi igen. Nu ska allt Malin få till den här sträcken. Kom igen nu. Och där satt den. Snyggt, älskling. Tack så mycket. Nu tycker jag att ni är nog värd en tum upp. En tum upp. Jag vill ha 10 000. Nej, för nu försöker hon lura er för sleepovern här, så att... Såklart! Jag vet inte ens om det är möjligt att få en sleepover här, men det är... Som sagt, vill ni se en sleepover här, 10 000 upp, då ska vi försöka få det hända. Ja, är du klara för idag, Nia? Jag tror det. Jag är helt sliten. Notifikationsvinnarna! Ding. Vill du vinna notifikation, då trycker vi på tummen upp. Ding. Ringklockan är på, och vi prenumererar på kanalen. Missa inte att prenumerera! Så ses vi i nästa video. Det gör vi, och glöm inte bort in på gummans kanal och kolla. Översta länken i beskrivningen. Ha det så bra allihopa! Hejdå! Hejdå!